flörtapinjen? Vem är det som har flörtapinjen? Det står hatar på den! Hatar står det! Fan, det låter ju ingenting. Det är inte ens ikopplad. Ingen här! Ingen här! Alla! Jag tror det klurtar på. Herregud. Vad är det som har satt med kontaktlinns? Här är den! Jag försök! Svårt att få hit en jävla Thomas alltså. Vad fan? Tyst! Så jävla mummel, han just med bandet! Fan! Misslöjd är jag! Misslöjd! Jävlar! Band! Jag vill inte köra blockflöjt igen! Så börjar det igen. Tjena! Klockan är 12 och allt är väl! Men se åt, hålla käften! Tyst! Pacemaker! Fan! Lägg av! Passa! Fattar du? Miffo! För i helvete, ingenting. Vad fan? Thomas! Koppla in gitarren! Där kommer jag på trosor. Det är fel storlek för mig. Så att alla vet så har jag smal. Men nu, det kanske passar dig. Fetto! Jag lovar! Bort ingenting! Bort säger jag! Fan! Den är min overall! Jag är allergisk mot de här! Fan! Det är mitt hår! Det är mitt hår! Hej, jävla geting! Jag fick tag på dig! Bort! Jag hatar de här getingarna! Satan! Där satt den. Jag måste bajsa! Men då finns det inte bajamajorna då. Det är fortfarande så att jag säger ingenting! Fan, vad mörkt det är! Fy fan. Ja, det var inte jag. Det går inte att spela i de här omständigheterna. Det stack mig på handen. Ge mig mikrofon, tack! Fuck you! Hörru! Sluta stå med parkeringsruta! Det är min Volvo! Just det! Det är faktiskt inte snällt att göra det. Men det finns plats på Ica. Jag hade tillstånd för den där! Jag hatar folk som inte kan parkera! En jävla tunna! Jag hatar dig! Vad fan hände med volymen? Jag fortsätter på det här så blir det bra. Ja, okej. Vad fan ska hända? Hallå? Kom tillbaks! Du, kom tillbaks! Vad håller han på med? Det är så perfekt fotomöjlighet! Jag får hålla på då. Fan är mina trummor? De är här borta. Ja, nej, det är lite varmt ute. Är det någon som vill ha lite ramnäsa? Det är bra för skönen.
Hopp.